God dag, god morgon, god middag och kväll, beroende på när du kollar på det här klippet. Just nu tänkte jag prata lite om Siljan Low. Low som är låg, och i det här fallet är volymen som är låg. L80 heter den också. Det här är alltså en cymbal som är gjord för övning hemma i en trumlektionslokal eller i ett klassrum med helklass, så att säga. Den låter cirkus 20% av en vanlig cymbal. Det finns tre olika sätt, ett med hi-hat och en cymbal. Sen finns det två stycken hi-hat crusher ride sätt. Det finns ett som är 14 hi-hat, 16 crash och 18 ride. Det här är 13 hi-hat, 14 crash och 18 ride. De ser ut ungefär som Gen 16, ni vet den här mickade cymbalen. De här är dock helt oelektrifierade. Not electrified, så att säga. De låter bra, det är en riktig cymbal, du har full dynamik. Ska du sitta och öva så är det klockrent, för att det känns okej att spela på. Det är roligt, det är jättekul faktiskt. Och du stör inte på samma sätt som om du skulle sitta och hamra med ditt vanliga kit. Så att 13 hi-haten. Och då kan man alltså prata. Där har man då en lektion och med en elev, så kan man lämna instruktioner och prata med eleven samtidigt. Plus att man blir inte lika less i öronen. 14 crashen. Samma sak där. Låter crash, en crash, men väldigt, väldigt låg. Riden. Om man sitter och spelar så finns det liksom möjlighet att kunna prata. Så att det här är ljud som inte fortplantas genom väggar så mycket. Så att har du en liten skrubb någonstans, så är det liksom helt möjligt att sitta där och öva. Jätteskoja, funkar hur bra som helst. Ska man köra dem, ska man sitta hemma och vill ha ett övningssätt, så tycker jag skulle jag ta ett något klubbsätt av något slag, något mindre, whatever liksom, det spelar ingen roll, men något litet smidigt sätt. Sätta på mesh heads, exempelvis Remo Silent Stroke eller något liknande, och ha underskinnen kvar, för då stämmer du upp underskinnen lite. Och har de här Silent Stroke på, så får du liksom en resonans i trumman, vilket gör att det låter trumman. Fast lågt, låter lite trumman då. Och så har du sägarmattan kvar på virveltrumman, så får du sägarljud och ett virveljud. Då harmoniserar det jättebra ihop med de här low-symbolerna. Ska man ha det, samma sak om du ska ha det i en trumlektionssal, då tycker jag också man kör så. Ska man ha det på ett högstadie eller liknande i musiksalen, då skulle jag nog slänga på sådana sound-off, sådana svarta gummiplattor som man bara lägger över trummorna. Det är enklare och det funkar jättebra det också. Du får ju inte samma spelkänsla med dem som ett Silent Stroke eller med ett vanligt trumskinn, men på högstadiet kanske det är mer lära sig några trumkomp som är viktiga, och då kanske inte är så supernoga med hur spelkänslan är. Tänker jag, man får göra som man vill, det är helt okej. Men det här är alltså då en akustisk, tyst övningscymbal. Inget digitalt, inget elektriskt. Och den funkar även schysst till
Cajon exempelvis, om man vill köra hi-hat kanske på Cajon eller Crash, så är det liksom schysst volym i förhållande till en Cajon. Så att man kan använda det till lite mer om man vill liksom. Väldigt roligt, väldigt bra. Siljan Low. Testa dem om ni vill öva hemma utan att störa.